I början av 1990-talet startade entreprenören Hans Barnekow Kanal Malmö. En lokal tv-kanal som under årens lopp kom att producera hundratals reportage med Malmö som utgångspunkt. Denna tv-kanal bjöd oss på en blandning av aktuella händelser, konst, musik, näringsliv, film och mycket mer. Vi öppnar nu åter dörrarna till Kanal Malmös fantastiska bandarkiv och ger er tittare en chans att minnas händelser och personer och vad som hände i vår stad under 90-talet. Och för er som inte var med när det begav sig, en inblick i en historisk tid för inte allt för länge sedan. Så välkommen till vår programserie Malmö på 90-talet.